Jaha, och då gör vi direkt klart för A-finalen i H17-18. Och där har vi då grabbarna som ska göra upp om det. Start nummer ett, den mycket duktige Simon Persson. Med nummer tre, Emil Johansson. Med nummer fyra, Simon Sveder. Nummer 19, Simon Andersson. Nummer 5, Erik Simberg. Och nummer 7, Oskar Gardin. Ja, imponerande här Simon Andersson. Domnarsåkaren där i gult och blått. Alltså står näst längst ut alltså. 19 man i kvalet var, men han är framme i A-final och gjort väldigt bra hit här Simon. Mycket imponerande. Ja, klar favorit i den här finalen, Simon Persson ifrån Spöland, har vunnit allt i princip i 17-18 den här vintern i just sprint. Kolla in killen i helrött, nummer ett på bröstet. Tittar det också ut och släpper fram Emil Johansson från IK Jarl Rättvikt där fram till täten. Simon Persson kliver in bakom Emil där uppe på den första backen. Simon Sveder hänger med precis som Simon Andersson ifrån Domnarvet som gör en riktig kalasstart. Och är faktiskt uppe i tvåa där uppe backen bakom Emil Johansson. Och i bredd då med Simon Persson ifrån Spöland. Men det är väl samlat ut på den här sprintvarvet för H19-20 eller H17-18 A-finalen. Need a stylist when I shot so much I could speak Italian. I don't know, I just want it better for my kids. And I ain't saying we was from the projects, but every time I want to lay away all the prizes, my dad would say, when you see clothes, close your eyelids. We was sort of like Will Smith and his son. In the movie, I ain't talking about the rich ones. Cause every summer, he'd get some brand new hair brain scheme to get rich from. And I don't know what he did for dope, but he'd send me back to school with a new wardrobe. And hey, hey. Think he did when he packed it up and brought it back to the crib. Just a little something to show you how we live. Everything I wanted, man, it seems so serious. That's that shit. So if you gon' do it, do it just like. På väg tillbaka då, hit till stadion. Helrött, lucka, Simon Persson, Spöland. Jojomensan, han har tryckt till bra där borta och har nu lucka. Och det här blir inte lätt att hämta in på Simon Persson, som är så ohyggligt bra i här sprint. Emil Johansson, Jarl Rättvik försöker verkligen. Simon Sveder, Simon Andersson, sen 3-4. Och sen är Simberg femma. Och Oskar Kardin är på sjätte platsen just nu här av finalen. Men det är bara titta och njuta. Ops, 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 tänkte jag säga. Titta och njuta, så höll på att stå på varorna nere i kanten. Men här kommer han, Simon Persson från Spöland, som verkligen är så imponerande tycker jag i sprintåkning. Han verkligen dominerar det här och applåder, ja, absolut rätt, helt rätt för den här suveränen från Spöland, som bara rinner ifrån nu. Adam Emil Johansson är riktigt sliten och plockar ingenting på ledande Simon Persson ifrån Spöland där borta. Emil Johansson alltjämt tvåa, Sveder är trea och Simon Andersson är fyra. Luckan är till Simberg och ytterligare luckan ner till Kardin på sjätte platsen. Ja, det är bara att ta fram de stora bandyhandskarna och sån här mullrande bandyapplåd, för det här är en suverän kille i H17-18 som vann kvalet i H17-18 och sen bara kontrollerar sig fram till A-finalen, och här gör han precis som vanligt, han vinner. Så enkelt det ser ut Simon, oerhört imponerande. Tvåa blir Emil Johansson, trea Simon Andersson blir trea och Simon Sveder blir fyra. Riktigt bra Simon Andersson, 19 i kvalet men trea i A-finalen. Härligt Simon. Erik Simberg in som femma och Oskar Kardin in som sexa.